Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal och idag så spelar vi Pizza Tycoon här i Roblox Så om ni undrar vad detta spelet är i alla fall så är det ett spel där man ska bygga sin alldeles egna pizzarestaurang Så jag tycker att vi sätter igång Ja, så då går vi här och går in här Sen så klickar vi på ett nytt slott och nu har vi det här så nu är det väl bara att börja bygga, så vi ska gå på dessa röda plattor, så det står ju Börja bygga där Och nu ska vi se här, en delare här, vi ska se Här ser vi pizzadegarna gå Så jag antar att sen när vi får råd så köper vi denna så att pizzorna sen blir runda, men jag ska kolla Ja, här kommer ju pizzorna Men, jag ska se Click, to, click Pizzas to earn money. Okej, okay, så vi ska klicka på på pizzorna här alltså. Och Jag ska se hur mycket pengar vi har. Vi har 350 dollar ser ni där. Så vi ska se, då köper vi någon ny sak. Vi köper ju den här då. Vad var det för någonting? Yes, ser ni här? Nu blir de runda. Wow, coolt. Sen så kan vi lägga till en tomat, alltså så att vi får tomatsås också. Men nu ska vi samla in pizzorna här så då går vi och klickar på dem. Klick, klick, klick Vi har 500 dollar nu men vi kan vänta ett litet tag till tills vi får lite mer pengar Okej okay, allesammans, så nu har vi 1025 riksdaler så nu går vi på tomatsåsen här Så nu kommer vi få tomatsås här Sådär, nu blir de röda Vad nice nu börjar det se väldigt avancerat ut här med först en som gör pizzadegen, sen en som gör så att den blir rund och får sin form och sen en som lägger till tomatsås och grejer. Kan jag förresten gå på bandet här? Ja, det kan jag. Och här är det så att vi kan lägga till ost, men jag måste samla lite pengar till. Så då går vi hit. Okej, okay. åh oh, nu, yes, nu har jag 100 dollar per sån här Pizza. Det här är ju jättenice ju. Nu har jag 1225 dollar så jag ska se, nu kan vi, ja vi väntar lite med väggarna och sånt för jag tycker vi köper upp allt sånt här först va. Och vi kan även få en inblick över hur det ser ut här. Så här ser ni ju att det finns lampor och grejer. Det här är en annans eh, tacon. Det finns, ja alltså det finns det här börjar ju likna en restaurang i alla fall. Men jag tycker vi först eh, tar så här och eh, fokuserar på att få alla sådana här delar och sånt så att vi kan få mer pengar snabbare. Vad är det här? Powered Funnel. 2000 dollar. Det är något... Jag vet inte riktigt vad det är. Men vi får väl ta reda på det nu när vi samlar in pizzorna här då. Kom igen, två pizzor till. En och... Kom igen, sista, eller? Eller så är det den och sen en till. Vi ska se. En till pizza, kom igen! Och sådär, nu kan vi köpa det. Jag ska se om den stannar vid osten. Jo, den stannar vid osten men osten hamnar typ under av någon anledning. Jag vet inte riktigt varför det är så. Uh, vad är det här för någonting? Det här är ju en... Jag tror att det kanske är ja. ja. Jag tror att det kan vara så att det går snabbare faktiskt, för att det står i turbo. Så det kan vara därför. Men nu måste vi gå och samla in pizzorna här då. Och de här ser riktigt goda ut. Jag undrar sen även om vi kommer kunna få toppings på dem. Okej, okay, så allesammans, som ni kan se här nu så är nästan 4000 dollar. Jag har det är nu, 4100 till och med över, så då tycker jag att vi klickar på denna, eller vi går på denna turbo-knapp oh, Okej, okay. nu... Ja, oh, nu ser ni, nu går det mycket snabbare här då. Ser ni? Wow Ja, det märks verkligen och det ser mycket, mycket, mycket grymmare ut här också för det är en random låda här med massa sladdar och lysande saker på en antenn här också är det och alltså, jag vet inte vad riktigt Men jag tycker vi väntar med den där turbon lite grann och så kan vi börja skaffa såna här ja, men väggar i alla fall. Så då klickar vi hem några pizzor här och nu kan vi gå på första här då mm, Okej, okay, nu ser det ut som att basen typ av väggarna har kommit, alltså vart fönstren kommer sitta för om vi kollar här då så alltså, har han fönster där då. Det vart eh, de här är. Så jag antar att det är där vart de ska vara. Men nu klickar vi hem massor med pizzor. jag har jättemycket pengar nu men sakerna här börjar bli dyrare. Verkligen alltså. Jag ska se. Eller så, ja, Ska vi spara till den här eller ska vi köpa lite grann? Ja, jag tycker vi köper. Vi kan köpa golv här. Nu blir det ett fint vitt golv här. Och det kan ju även sen vara smart att köpa en ingång. Typ, så då går vi här. Okej, okay, det blev ingen dörr här men det borde väl bli det snart. En ingångsgång. Okej, okay, så nu kom den här fram. Ja, coolt. Jag kan gå och hämta några till pizzor nu också. Okej, så nu kan vi gå och köpa ut eh, serveringen eller vart alla sådana saker kommer att vara och, och grejer Men jag tänker en sak, är det bara jag som älskar sådana här eh, tycoon spel N Alltså när man ska som, klicka på knappar bara och det är inte byggande och, och att det kräver skills och sånt. utan det är bara att klicka på knappar, hämta pizzor där liksom och, ja. och sådana grejer liksom för att nu går alla saker här, man behöver inte göra någonting, utan det enda man behöver sen göra är att vänta på pengarna ska komma genom att klicka på massa smaskiga pizzor här då. Klick, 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 klick och klick och klick. Sådär. Nu har vi 1655 dollar, så jag ska se, vi, ja... Jag vill köpa, ja, vad ska vi göra? Ska vi kanske köpa en, en sån här disk här då? Nu, jag ska se vad det här är eh, Okej, okay, så det här är mina pizzor. Kan jag ta en? Jag kan ta en pizza här också! Eh, 'Servera denna pizza till en kund' står det Jag har inga kunder, men om jag hade haft kunder så hade jag jättegärna gjort det jag, Vi kanske måste vänta lite grann, för att jag tror han där har kunder i alla fall eh, Jag ska se vad det här är. Ja, vi kanske behöver köpa sådana här så vi tar så vi kan göra så här då. Vi klickar in några pizzor här Nu borde vi ha råd Yes, det har vi så där. Nu har vi fyra stycken bord Med många stolar, så det ryms en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta Åtta stycken personer ryms i min restaurang just nu Men åt andra sidan så vet jag inte riktigt om jag kommer kunna få kunder än, för jag, jag personligen hade ju inte velat sitta i en pizzeria liksom Som inte har väggar på, på sig och tak och grejer, för tänk så började det regna eller någonting Det hade ju varit jätteotur liksom jag Ska se, vi har mer pizzor här nu Så vi klickar hem de här Sådär Var här Pizza Creation Station så att man kan göra pizzor, det här kanske? Uh, nej just det, jag behöver en till pizza, det, det var därför jag inte kunde... Nu, vad hände? Uh, så vi kan köpa en... Ah, det här måste vi ju skaffa ser ni uh, Det här alltså, som jag förstår det, en som, alltså en annan person som man köper som sen klickar på pizzorna så att man då slipper... Oh! Oh! Vi har fått kunder nu, Can I have a... Vänta. kan jag få en ostpizza tack? Ostpizza? Jag ska säga. Då klickar vi... Eller vi har redan en ostpizza Så då klickar vi där Tack, skrev hon Ja okej okay, allesammans, jag upptäckte precis en sak Ni ser skylten här Det står Supermarket, vilket är en affär så jag hade tänkt att vi kan gå dit och kolla om man kan sen köpa någonting. Jag hade bara tänkt att köpa denna som då klickar på pizzorna. Så att liksom det är någon som genererar pengar åt mig då medan jag är borta. Liksom. För det hade ju varit väldigt smart i alla fall. Och den kostar 2525 Pengar Så då tycker jag väl att vi väntar lite till. Medan det genererar pizzor här så kan vi ju köpa... Ah, okej, okay, vänta, vi kanske kan köpa nu va? En eller två pizzor till? Kom igen! En till! Nu kan vi köpa Då går vi här Så nu borde han klicka på pizzorna eh, han det? Ja, det gör han Men då går vi i alla fall till affären då Okej, okay, så nu är jag alltså inne här och det som första som kommer upp här det är med en lista på toppings som man kan köpa Jag ska kolla Det verkar ju som att det billigaste typ är svamp, pepperoni, skinka, och oliver, och korv och sånt som kostar 25 såna här uh, diamanter, men uh, ett problem, jag har inte så mycket just sådana, som ni kan se här så har jag bara 20 stycken uh, diamanter så jag kan tyvärr inte köpa någonting just nu Det var ju riktigt otur i alla fall Men då kan vi gå ut här och gå tillbaka och se om vi kan köpa några andra saker i alla fall Okej, okay, det är jättemånga nu här som vi har pizzor så då tar vi en massa pizzor här och bara ger till folk uh, Han vill ha två stycken, all alla verkar vilja ha två stycken men det är väl för att de går i i par, liksom. Alltså två två. Eh, varsågoda, har ni era pizzor. Den är en stress idag på jobbet här, särskilt nu när, när jag är ny här och precis har öppnat upp. Och jag måste verkligen tacka alla kunder här som vill äta hos mig fast att jag inte har något tak, eh, inte några väggar eller någonting utan det är bara stolar och liksom en vanlig ostpizza. Eh, vilket är det enda jag har på menyn. Så ja, nu har vi 5000 dollar, vi kan köpa någon mer nu, jag ska säga, vi kan köpa en liten meny här, det blir bra, vad står det här? Okej, okay. så det enda jag har här som ni kan se, det är ostpizzor här, annars så står det bara pizzor liksom här, men det enda jag har just nu är ostpizza i alla fall men hörni, jag tänkte i alla fall avsluta denna video för idag. Så om ni gillade det ni såg så kan ni jättegärna lämna like, prenumerera, kommentera och allt sånt. Så ses vi igen i nästa video. Så ni, så ni får ha det så bra så länge så hörs vi. Hejdå!